Hej allihopa, jag ska visa vad jag så här fick julklapp på dem. Jag kan börja med smink. Alltså jag vill köpa smink själv, men det här vill jag ha. Det är så här till ett glas, önskar mig. Då fick jag en läppbalsam. En eyeliner. Det är sån här. Som det står. Det var så här sminken. Så fick jag 7 presentkort. Ja, jag kan inte hålla upp dem. Sen så fick jag en påse med kläder. En svart spinnkläder, en svart tröja och svart byxor. En deo. 32 kronor kostar den. Och där hallon. Sen får jag ett godis. Men sen fick jag bakformen. Så jag äter tillbaka. Sen fick jag 3 olika sorters strössel. Sen fick jag en bok som hade till såhär cupcakes. Och såhär. Och cupcakes och kakor. Sen kakor som till såhär som man kan baka. Sen fick jag en hårspray. Pro Big Size Pro Super Strong Hairspray. Nu såg vi mina hårspray. Sen så fick jag den här. Som medium. Det är såhär på tagningar och sånt där. Kan man se det? Jag fick det. Så sen här. Oh. Så vilken här efterbildshandduken. Jag älskar den här. Den är god. Sen. Nu är det jättefort för jag är jättebråttom. Jag älskar efterbildsburgers som har så här. Jättetjock. Ett till. Jag älskar han. Sen fick jag ett notblock. Man skriver där. Det finns en sida. Som man skriver någon speciell sak. Sen var det inte tyckte jag. Det var så här som en sak. Så det här 10 februari. När man den. Och i. Det var så här block. Räkning har man upp det. Inräknaren. Sudd. En stufan och linjal och sånt där. Det är kul, ja. Sen fick jag 3 patroser. Som ser ut så. Par som ser ut så. Ett par som ser ut så. Jag har mig kläder. Jag skyndar mig så jag har jättebråttom. Förlåt den här, det var lite. Sen fick jag ett par lila jeans. Jag ser vidare. Vi ska byta om för de är lite för små. Sen köpte den här. Du ser fajtare nere så fast. Det är kron. För det kanon. Hicka. Sen ett par svarta mixer hemma. Och sen. Jag ska ha min iPhone-kontroller. Tycker jag. Ja.
det här var nog allt som jag fick. Alltså, ja. Jag tycker det var ganska mycket, men jag blev tvungen att säga det jättefort. För jag hade så himla bråttom, så nu ska vi veta det. Någonting, jag kommer inte ihåg. Men vi ses nästa video så. Hejdå.